Och vem vill ha en rakhyvel liksom liggande och... Hallå, varför är det choklad i den här? Och då är det så, då gör de inte det. Så tänk på de här stackars flatlösa som låg på 70-talet, Börje och Simon liksom. Fy fan, vad gör det bra Börje. Ja, Simon simmar runt i de här 70-talsburgarna och bara gottar sig. Nu börjar det så. Alltså, ja, vi byter. Och så börjar de, va? Och så slänger de sig över. Joho! Och landar på sig. Shit! Och det sista de får tag i liksom. Börje! Vad fan är det här? Jag har ingen aning, Simon. Vad kletiga de är. De har aldrig upplevt det förut, eller? Vad fan hände? Tillbaka! Nej, det är för sent. Jävla korjävel! Där ska jag hänga. Vad fan?